Selånger fortsätter gå på ölstrumporna. Ja. Idag möter ni jumbon Medskogs och vinner med 6-0. Och ni fick en hyfsad start. Ja, det gick väl 20 sekunder kanske, jag vet inte. 19-1 domar. 19, ja. Så, ja, det måste vara ett av de snabbare målen i år. Ja, och jag tyckte det kändes bara som 10. Ja, det var ju 2 passningar och så var det i princip mål då. Ja. Ja, Anders Nyberg, tränare för Selånger. Ja. Hur långt kan det här räcka då? Ja, det känns ju... Vi har ju ingen bra match om man säger så, men det är ju svårt att spela mot Samuelsson. Det pratade vi ju om idag förut, att det är tur att få en sån inledning för att... Och Medskogs har inte haft något. De hade väl i princip bara sitt eget lag idag. De hade väl inga stöd. Nej, de hade ju några som kanske inte riktigt håller måttet för... Nej, det har de. Fotboll höll jag på att säga. Ja, men det känns 1-0 och sen känns det som att vi... Gå in i deras tempo igen. Och sen gör vi 2-3-0. Då ökar vi lite tempo på 4. Och sen går vi ner igen. Känns som ja, men faller in i deras tempo. Mm. Och vi trillar på bra i första. Men i andra när vi kommer ut då är vi bekväm. Då känns det som att... Ja. Ni har ju kunnat utöka ledningen. Ja, men det var precis som att skärpan var borta. Den fanns ju inte. De fick ju ta över det andra. Så Medskogs var ju mycket bättre än oss känns som andra. Eller de kom upp mer i plan. Och vi tillät ju det. Men de skapade ingenting. De hade en frispark på slutet. Ja. Det var väl enda farliga. Det var ju det. Det var ju det som är lite tur då, att vi kan hålla nollan fast vi inte spelar 100%. Men det är svårt. Det är det jag säger, att när man har så många unga och hålla fokusen öppet. Man ser ju Niklas och Stefan och Henrik jobbar ju på hela tiden. Man vill att de andra ska känna på det. Det märkte du sen Stefan klev av. Då fanns det ingen, nej, ingen spela fält upp här längre. Nej, men så är det ju. Absolut. Men vi måste ju låta dem. De bänken spelar. Ja, det blir gärdjack snart då. Ja, jag menar det. Det är ju bara 3 veckor sedan är han i skogen, om man säger så. Det vet jag. Jag pratar med honom när han ska försöka komma loss. Ja, men han har ju så sug. Han känner ju det själv att han ville spela med den här. Det är det han vill. Alltså. Men han är lite pappa för laget här och det betyder oerhört mycket för det här gänget. Ja, det är ju skitmycket. Nu gjorde du ingenting att Niklas var borta idag. Ja, och nu är ni väl i stort sett klar då, i och med att Svik fick... Rejält med fisk utav Luxta. Mycket vart det där då? Jag tror, var det 4-1 eller 4-0 eller något sånt. Ja, men det ska väl mycket till då, om man säger så. Ja. Så ska vi kunna ta några poäng till, tycker jag. Ja. Torpshammar kanske vi kan lugga några poäng i alla fall. De är svåra där uppe, Torpshammar. Ja, och de behöver ju poäng de också. Ja, det är ju liksom så. De krigar ju för att hålla undan där nere. Ja. Det blir ju svårt annars. Och Medskog skulle behöva en seger för att slippa det här. Ja, med det här spelet och det här laget så kommer de inte ta någon seger i år. Nej, det tror inte jag heller. Så är det tyvärr. Ja. Det är trist att säga, men man måste få ge en eloge till dem, de är killar som är med och kör fortfarande. Absolut. Alla försöker. Jag tycker att det är jätteeloge till dem att de försöker. Och tycker jag ändå, nog från själv lite grann på fram, men det tycker jag är bra mentalitet ändå. De gör det bra, tycker jag. Att, ja, det är bättre, fall inte ihop. Bättre än likgiltighet. Ja, än bara stå och skrika åt varandra. För det är ju lätt bli så att man gör så. Mm. Ja, nu börjar batteriet ta slut, så vi får väl tacka för idag då. Absolut. Ja, men jättetrevligt när jag kommer och hälsa på här. Ja, tack. Selånger, Medskogs 6-0. Ja.